Det är väl så att det finns en del saker som helt enkelt bara måste ta den tid som det tar. Så är det också med Bert. Bert han funderar jättelänge hur denna flickor egentligen är. Det är länge sedan han tyckte att flickor var töntiga och gjorde sådana annorlunda flicksaker. Bert har redan funderat på det här med flickor i 7 Bert-böcker, men han är inte ännu heller fullärd. Hans forskning har fört ihop honom med Rebecca, Nadia Nilsson och Bella. Och vad din allt heter? Ja, sen har han varit i Spanien och forskat i badbrudar så här lite underifrån. Nu ska det bli film av Berts funderingar. Bert och hans kompisar sitter på torget i Örskoga. Det är deppigt väder. Bert har precis gjort slut med sin flickvän Nadja. Åke ska få en ny styrmamma som han tycker är ett riktigt monster. Och Lill-Erik har problem att samla in pengar till klassresan. Men det hela är bara en filminspelning. Jag har faktiskt slut med Nadja precis. Andra varvet, Oliver. Det var en ny morsa. Min nya morsa är som monster. Det är inte Örskoga utan Årsta torg i Stockholm. Och det är Berts dagbok som här blir tv-serien. 12 halvtimmes program håller nu på att spelas in. Martin? Lite kallt. Camilla? Nadja Nilsson, försvinner ur mitt liv. Det hela handlar förstås om Bert och hans kompisar Åke och Lill-Erik och deras problem med andra kamrater och framförallt tjejer. Kort sagt, allt är onormalt normalt. Alla ska ju vara liksom en typ av normala folk, fast olika typer av normala, så att säga. Liksom inom... Men det är ändå draget. Lite övervägen. Det är lite överdrivet. Åke, han är överdrivet galen och Klimpen, han är överdrivet liksom aggressiv jämt. Och Lill-Erik är överdrivet lite nynklig liksom. Det... Och Bert är överdrivet vanlig. Bert är överdrivet töntig liksom. Kan ni känna igen er i de här rollfigurerna någonting? Ja, först i början så tänkte jag att jag absolut inte känna igen mig i Åke. Men nu tycker jag faktiskt att jag kan göra det ganska ordentligt. Fastän, ja, inte på det sättet, men ibland känner man ju att man skulle gärna vilja spränga till ett klassrum i luften när man blir förbannad på någon lärare till exempel. Inspelningarna startade i somras och ska vara klara för sändning i mars. Så grabbarna jobbar hårt med skådespeleriet på dagarna. Kvällarna går åt till att ta igen skolarbetet. Ser ut som en liten... 806 kolon 240. Bert-berättelserna är inga påhittade historier. Mycket av det här är helt sant. Lika med sant, säger Sören och Anders som har skrivit de här böckerna. Anders Jakobsson och Sören Olsson heter författarna till Bert-böckerna. De har även skrivit Sune-böckerna som handlar om Bert när han var yngre. Och allting utgår från deras egen ungdom. Det är ju egentligen alla... I alla våra berättelser, både Sune och Bert, är det, ju, det är ju vi själva egentligen i grund och botten som det handlar om. Då. Vi har ju väldigt lika uppväxt, både Anders och jag, och vi kusiner och känt varandra i alla år. Och därför så låter vi då både Sune och Bert genomlida samma saker som vi själva gjorde. Då, så det blir lättare att bearbeta sin innehåll. Ja, man kan ju vara, precis, det är lite av att man visar sig själv sitt innersta när man skriver någonting och när man är två så här så känner man, jag känner ett stöd att jag vågar berätta om såna här saker som jag inte skulle våga säga för 10 år sedan vad jag gjorde och tänkte när jag var 13-14 år. 8 böcker har de skrivit om Sune och 7 om Bert. Totalt har 1,5 miljoner böcker sålts. 3 böcker till kommer Bert att skriva innan han blir för gammal för att sluta skriva dagbok. Vad hände sen då? Sen försvinner han. Han dör. Nej, det är väl det att vi vill inte att Bert ska i en bok gå och fundera på om Lisa i hans klass har fått bröst eller inte. Och sen ska man läsa en annan bok där han gör sexdebuten. Vi vill inte att Bert ska klara av den biten i de här böckerna. Det får komma i det där okända landet som vi väljer att då inte skriva om Bert. Utan det kommer att vara en annan kille, Emanuel som han heter på gymnasienivå. På gymnasienivå. Han kommer göra de saker som Bert då bara drömmer om att göra. På både gott och ont. Det var meningen att böckerna om Bert skulle innehålla en massa hemligheter som egentligen skulle vara för oss killar.
Men nu har jag extra forskat i den saken och det har visat sig att alla Berts hemligheter har hamnat i fel händer. Vår forskning förde oss till Staffans biologstadieskola ett stycke utanför stan. Där kom extra till det sensationella resultatet. Det är tjejerna som läser Berts böcker. Inte jag heller. Jag, alltså egentligen är det nog menat åt båda. Mm. Varför tror ni att pojkar inte vill läsa det då? Känner väl igen sig. Bert känner det där som alla killar egentligen känner. Att man skulle vilja ha reda på mera om de där, om tjejerna. Så det här sen i slutet så gör hon en rörelse med underlivet. Och Bert tror att nu vill hon liksom kyssas. Det är så farligt när han har skrivit ner det, men att om någon skulle läsa upp det så skulle jag nog liksom sådär veta att vad är det här liksom. I böckerna får flickorna veta vad sådana som Bert egentligen tänker om dem när de börjar få bröst och hår och sådär. Alltså det var Åke som gjorde det och Bert råkade se hennes hår. Jag skriver bara om det har hänt någonting. Men, eller om jag är bekymrad eller ledsen eller så här. Så det känns mycket lättare sen efteråt. Och sen skriver jag om pojkar också då. No, allt som har hänt den dagen som jag skriver. Har du fått några idéer om hur man ska skriva dagbok när du har läst de här Bert-böckerna? Har du blivit modigare att skriva dagbok? Nej. Klart, slut. Varulvstjut.